1168 matte 3b och matte 3b CVUX, 1147 matte 3c. Okej, om du vet att roten ur, står det här, roten ur 7 är ungefär 2,646. Vad är då A? Roten ur av 700. Så kan vi väl säga att det är 700 är 7 multiplicerat med 100. Så har vi 10 multiplicerat med roten ur 7. Så har vi cirka, och då ser vi 10 multiplicerat med 2,646. Då har vi 26,46. B. Roten ur 70 000. Och det är roten ur 7 multiplicerat med 100 multiplicerat med 100. Och då har vi roten ur 100 är 10. Roten ur 100 till är 10. Roten ur 7. Så har vi 100 multiplicerat med 2,646. Två gånger så har vi 264,6 ungefär.